Men vad fan är det här? Alltså, fan skärp... Fan vad oskönt. Det var fan ändå ganska... Nej! 1A. Okej. Fan vad oskön du är alltså. Fitta. Fuck off alltså. Då är det frukosten. Jag vet. Fan vad du är en pussy. Du blir alltid så jävla Fan rädd. vad du är oskön alltså. Gå upp nu. Du är ganska fet också. Vad fan håller du på med? Du får fan inte göra sådär. Skärp dig. Jag har fan sagt till hur många som helst. Fan inte kul.